Gliding Eagle tar sin andra raka seger och vinner på ett fint sätt tillsammans med Carl-Johan Jeppsson. Grattis! Tack! Ja, den här som du körde för första gången, vad har du fått för rapporter inför det här loppet? Det är ingenting. Jag såg hästen senast i Örebro och det var ju en fin insats då med. Så att, ja, det var bra idag igen. Och du valde att köra framåt efter en bit in i loppet. Kändes det som ett givet val? Nej, men det börjar gå väldigt sakta och ja, man... Det hade nog gått vägen ändå skulle jag tro, men det kändes som om det var rätt att gå, men det hade nog gått ändå, så att ja. Slutdelen av loppet, hur upplevde du det? Nej, men det var lugnt tycker jag. Han höll han fint i handen och han svarade på häst bra, så att det var lugnt hela upploppet ner. Vad tyckte du om hästen överlag? Du, från sidan så blir man imponerad när man bara kliver fram i döden så vinner på det viset. Ja, men det känns att det är en häst med potential i. Han har inte gjort så många starter, men han kändes bra i travet och allting, så det är bara att hoppas att han håller sig frisk och kry så kommer det här att bli bra. Och Björn Goops hästar fortsätter att visa fin form, så kanske bäst jag frågar om den sista du kör också åt stallet. Ja, men jag tycker att jag tror att en häst som kommer att prestera bättre i slut på året. Personligen tror jag att han har haft lite problem med att det har varit varmt ute och jag tyckte att han värmde på ett förbättrat häst sätt idag, så att vi hoppas att han rycker upp sig. Välkommen åter och grattis till det där. Tack du.